mest rock. Och som alla vet, så för vissa artister så är hatten lika viktig som musiken. David Bowie har under hela sin karriär sprungit mellan mikrofonen och modisten, alltså hattmakaren. Han har tagit en soulhatt hit, en berlinkäpa dit, tills han tappar fullständigt greppet någon gång 1981. Mm. Och innan vi går in på själva listan så måste vi förstås ha lite hatthistorik. Och den får vi utav vår redaktör Hasse Pihl. Det såg tämligen dystert ut för popluvan och rockhatten under 60-talet. En ljusning i mörkret är ju DJs, engelskt band med svenskt skivkontrakt. Skinnvägamössan hjälpte dessvärre inte mot skivbolagstrassel och Hep Stars hann före med sin variant på Farmer John som blev etta på 10 topp 1965. I'm in love with it all. That man on the end is Jim McQueen. The one playing bass is Chris Hillman. The one playing the drums is Michael Clark. And I'm David Crosby. And when we are together, they call us the Birds. David Crosby från The Birds visar vägen när han förvaltar arvet från Rhett Butler och Borta med vinden med sin flodångar gambler hatt 1967. Mycket stilfullt. Men jag tycker det tar sig ordentligt först när Amanda Lear i Discogens dyningar experimenterar med rosa vinyl-LP fastmonterad i huvudet. Även Nina Hagen provar det här, fast då var förstås den rosa vinyl-LP mer klädsamt repig. Well, I was there and everybody was provoked. The fashion queens, the models and the movie stars. Tack så mycket, Hasse Pihl. Ja, hatten hade faktiskt ett liv även innan rocken. I hattens barndom så handlade det om att skydda sig mot sol och smuts, Fredrik. Mm. Så blev det ett mode det här med huvudbonader. Det var ju ganska länge. Och först på 60-talet när det blev omodernt och man egentligen, det blev inne och gå barhuvad första gången på väldigt länge. Då började rockbranschen plocka upp de här hattarna och mössorna och göra det till slags kännetecken för individualism. Varje rocksångare skulle liksom välja någonting. Är en lokförarkeps, är en handskåluva, och du vet, är en Stetson-hatt. Och så. Det börjar bli riktigt komplicerat. Ja. Verkligen. Mm. Och det kanske är, problematiken är väl egentligen att det ofta är väldigt fult. Mm. Men det har inte satt punkt för experimenterandet. Nej, ja, just det. Ikväll ska vi alltså kora vilka hattar och mössor som är mest rock. Och på vår topp 10-lista så börjar vi som vanligt längst bak på 10:e plats, turbanen. Turbanen här med Sam the Sham and the Pharaohs och deras genombrottslåt Bully Bully. Sam the Sham som kanske var mer känd för att de använde en likbild som turnébuss
istället för just den här turbanen då som han hade på sig. Den ja, här. Men den är jäkligt snygg måste jag säga. Robert Johnson and the Punch Drunks, ett svenskt surfband. De brukar köra fets ibland på scen. En annan variant på en orientalisk mössa. Annars så ser man inte så mycket av dem i rockbranschen. Och det kanske beror på att de där inte sitter alltid så stadigt på huvudet. Det är rätt lätt att de glider av när man börjar skaka loss. Och vi går vidare på nionde platsen. Och här har ni den nu. Håll i er. Pälsmössan. JK i Jamiroquai bär pälsmössa. Pälsmössa som ligger på kvällstoppens listas nionde plats. Och pälsmössan, vad symboliserar den, Fredrik? Ja, här måste vi väl vara ärliga och öppna, även om inte det här är ett samlingsprogram. Pälsmössan symboliserar så där, kvinnans könsorgan i den här sammanhangen. Det är ju ganska välkänt och det förekommer, det kanske har träffat kvinnor som själva använder såna här benämningar och säger så här, vill du titta på min David Crockett-mössa? Och sådär. Men så att det här faktiskt så att JK han symboliserar, det är ett dags sköta han har på huvudet där, alltså, som han springer omkring och jassar i. Än så länge har jag inte träffat någon som har just presenterat den på det viset. Men, jag inte det. Men nu ramlar poletten ner, för det förklarar alltså varför alla kungahus i Europa som har en drottning, alltså en tjej, varför alla deras vaktparader som står och vaktar deras slott, varför har de alltid har pälsmössor? Stora pälsmössor, ja precis. Och det är många som tror att de här beef eaters, alltså att det har med biff att göra, va? Så en vanlig biff som man äter, men det är ju inte, utan det är ju skäggbiff. Ja, det säger ju sig självt. Ja, det är bra att vi får den saken utredd. Nu ska vi vidare till åttonde plats och vi ska gå till en mössa som är väldigt nära förknippad med högtstående kultur, nämligen inkaluren. Luvan som med hjälp av Red Hot Chili Peppers och Spin Doctors råkar rakt in på en åttonde plats. Och det är väl en mössa som egentligen inte hade kommit in i rockbranschen om det inte hade varit för att Tintin förklär sig i en sån här i äventyret i Solens tempel. Och just Solens tempel har varit ett av de absolut mest inflytelserika verken, kanske vid sidan av Bob Dylans Highway 61 Revisited, för många rockband. Ja, den har man hittat i många turnébussar. Men i det här fallet med Red Hot Chili Peppers och Spin Doctors så handlar det om Per Gyllenhammars gamla hat. Trick. Nu förstår jag inte, vad har en för detta Volvo-chef med Red Hot Chili Peppers att göra? Jo, så här alltså. När Volvo krisade 93, då gick Gyllenhammar till presskonferensen iklädd en sån här snygg brun borsalino-hatt. Journalisterna glömde bort att Volvo-aktien krisade och skrev istället om hatten. Och när det gäller Red Hot Chili Peppers och Spin Doctors, sån här amerikansk pseudo-individualism, så gör de samma sak. De sätter på sig en rolig mössa och vips så glömmer man bort hur illa det låter. Det är jättesmart. Jag tycker de är ganska bra. Jag tror inte de här turinerna skulle inte komma in på handels med Per. Vi går vidare på listan och tar och kollar in sjunde platsen, den höga hatten.
chance to get out of the town. We don't need romance, we only wanna dance. We're gonna lay our head down. Nummer 7 på listan, hög hatt, flitigt använd i rockmusiken. Här ser vi Fornon Blondes, Shania Twain och de amerikanska konstrockarna i Residence. Ett av dina favoritband. Ja, det får man verkligen säga. Det här är ju en riktig klassiker. Den här kallas även för sabbatskruka eller stormhatt. Och den här har man ju sett i ganska många sammanhang, eller hur? Mm. Roy Wood, Alice Cooper, Mark Bolan. Det är ju många som har haft en sån här, speciellt stor är den i arenarocken. Ja. Den kom tillbaka med Slash bland annat Guns N' Roses sent 80-tal där. Han körde ju väldigt mycket med den. Mm. Jag har hört att den är väldigt populär därför att man kan använda den som ungefär som en förvaringsbox. Mm. Att man kan förvara saker här uppe. Slash hade en ännu högre variant av den där och han har ju faktiskt haft sin fru i den på ett gig i Cleveland bland annat. Så den funkade mycket. Vi ska vidare på listan och när Fredrik är bilist då använder han alltid en sån här hatt över till en riktig favorit på listan, nämligen kepsen. På sjätte plats på listan hittar vi alltså kepsen, här representerat av Rubettes med Sugar Baby Love. Okej, vi går vidare på listan. På femte plats hittar vi inget mindre än bandana. Femte plats, bandana. Här ser vi de amerikanska stadionrockarna Poison och rebellrockaren Little Steven. Och historien om bandanan, den är riktigt spännande. Den började på 1700-talet i Söderhavet då ett optionsavtal skrevs mellan skivindustrin och Kapten Blod som var facklig företrädare för en viss bransch. Ja, det är så här, för att man i skivbranschen ska få använda begreppet piratskiva så förband man sig då att också ha en massa attribut ifrån sjörövervärlden. Och det här har ju gjort det riktigt komplicerat. Jag vet, skivbolaget Chrysalis till exempel, de har stora problem. De skulle bli tvungna att ha träben både på Billy Idol och brittiska hårdrockarna UFO. Och där vägrade gitarristen Michael Schenker, han ville inte såga av sig högerbenet. Han skulle få problem att hålla sin fly, han tyckte det såg fult ut och sådär. Så att, ja.